Hej en pojkar, flickor och kära ikibinära. Välkomna tillbaka till Cuphead The Delicious Last Course. Och jag spelar faktiskt som Cuphead nu. För tillfället i alla fall. Jag kommer fortsätta spela som Miss Chalice. Ja, på alla egentliga banor och bossstrider och sånt. Men jag tycker att Cuphead förtjänar lite scream time i alla fall. Och ja, jag sa Miss Chalice. För jag har uttalat det Chalice fram tills nu. Och det är fel, det ska uttalas Chalice. Jag ska försöka att göra det i alla fall. Här nere har vi en iglo av något slag. Och här uppe har vi nästa sånt här challenge-slott. Så jag tror jag tar och klättrar upp dit uppe. Där har vi kungen. Pretty. Proceed to the next battle. Alas, mind thee well. Weapons and charms have nary an effect. Okej. Vad väntar oss inne i slottet? En riddarhäst. Okej. Ah, jag fattar. När han böjer sig ner ska jag parera. Okej då, okej. Oj! Han flåsar som en hund också. Undrar många pareringar som krävs. Oj, där var jag lite för långsam. Oj! That's violent. AV for me, eller AW for me and an L for you. Det kommer nog krävas en del pareringar innan jag besegrar dig, så vi får se. Jag kan försöka få in timingen lite bättre. Oj. Där har vi en. Var beredd att rulla när han dashar så där också. Oj. Rullade jag för långsamt där eller kan jag inte rulla igenom honom? Osäker. Men på något sätt måste jag kunna undvika den där attacken. Men kan du slasha? Så. Ja, jag kan rulla igenom honom, men där var jag för långsam. Jag kan säkert kontra honom när han har slagit också, om jag har bra timing. Vilket jag inte hade. Gillar musiken. Där tror jag dashade istället för att rulla. Det är inte bra. Han kräver nog en hel del pareringar. Hur många fick jag in där? 5 eller 6?
Timingen sitter fortfarande inte riktigt. Ah! Jag kan parera honom när han gör det där. Okej. Det gör ju saker och ting betydligt enklare. Ja, men titta. Det var ju betydligt enklare. Okej. Man lär sig länge man lever. Så kan jag få in en parering på honom även efteråt, så... Man kan ju parera när han gör de vanliga svingen också, men jag tror faktiskt jag körde säkra framför det osäkra. Jag tror tajmingen är rätt strikt om man ska göra det. Och där tänkte jag mig inte för, men ja. Och parera när han liksom springer emot mig med svärdet är betydligt enklare än att rulla igenom honom, så ja, jag tror jag kommit på någonting där. Lite för girig där. Och det var bara dålig timing. Kom igen nu, Brunte. Samarbeta. Oj. Måste lära mig att inte dasha när han gör den där vida slaget. Men ja, nära mål. Ingen idé att stressa, utan det får ta sin tid helt enkelt. Ska inte vara för girig med träffarna. Ja, där kan jag nog. Nej! Som jag sa, var inte så girig med träffarna. Ta det lugnt. Slow and steady wins the horse race. Alldeles för nära där. Så där.
Helt okej ändå. Inte så himla farligt svår. När man lär sig vad han kommer göra och läser av hur han telegraferar sina attacker så är han faktiskt inte allt för svår. With this valiant victory I bestow riches unto thee. And now, away with ye. Sådär. Det fanns väl ingenting här för två mynt, antar jag. Jo, nej, Heartring kostar tre. Så de vet jag inte. Kan jag använda Heartring och fortfarande spela som Miss Challish? Jag tror inte det. Ja, jag tror jag avvaktar i vilket fall. Förresten. Jag kom på en sak. Nej. Det var ingen. Jag tänkte om receptet dök upp här så att det kunde bli plattformar. Alltså de grejer som jag samlade ihop. Bären där till exempel. Men tydligtvis inte. Så jag undrar hur jag ska kunna få tag på det där myntet. Jag tror inte jag kan nå den där. Okej, jag får avvakta. Kanske är någonting som dyker upp lite senare. Vem vet? Men med detta gjort så... Ja! Ses nästa gång mina vänner. Hej med er!